För ett gäng entusiaster som samlas i Storstenshöjden i Kilsbergen så är det annorlunda. Det här handlar om snowboard-eliten som har fått en specialbacke där. Och snön får gärna vara lite slaskig för då landar man mjukt. Vad tycker du om backen? Jag tycker den är jättebra. Den är jätteskön. Det är slaskigt och mjukt och härligt. Ja. Nej, jättebra. Det är bästa snowboardbacken jag åkte. Bästa någonsin, menar du? Ja, om man så hoppbacka och sådär. Man har massa hopp, byggde grejer. Du har ändå testat en hel del andra backen. Ja, den är bättre än de i USA och det där. Det är lite mindre, men det är mycket roligare grejer. Mycket arbete bakom? Ja, det här har tagit kanske 4 nätter, hela nätter, alltså 21 till 06. Varför gör man det här då? För att vi vill hoppa i så bra hopp som möjligt och ha kul och tänkte bjuda hit våra kompisar och ha lite roligt med dem. Det är ingen tävling alltså? Nej, det är ingen tävling alls, utan det är bara sammankomst där alla får ha kul tillsammans och förhoppningsvis kommer det mycket andra människor och kollar på snowboard och ser att det ser ganska kul ut. Vädret efter detta, det är varning för halt väglag i natt tillsammans med uppklarnande och sjunkande temperaturer. Sen imorgon då får vi växlande molnighet och uppehåll i Värmland, annars bara någon lokal snöby. Temperaturer är strax över noll och bara svaga vindar. På söndag ja, då får Värmland halvklart uppehåll. I övriga området blir det mest mulet och någon lokal snöby. Ett par 3 plusgrader och svaga vindar. Det var fredagens sista tvärsnytt. Vi är tillbaka igen på söndag. Tiderna då 19.25 och 21.45. God kväll.